Man har ju svårt att tänka sig att det bara för drygt 100 år sedan inte fanns några bilar på våra gator i Sverige. Många hade nog svårt att se hur en motor skulle kunna byta ut hästen som drog vagnen. Det var inte konstigt att det kändes som en stor utmaning att köra på knöliga grusvägar där det sprang djur och fanns mängder av grindar att öppna. Men till slut så påbörjades tillverkningen av bilar i Sverige. Och den första kända svensktillverkade bilen drevs av en ångmotor som var tillverkad av bröderna Cederholm i Ystad 1892. Och i början av 1900-talet fanns det 15 bilar i Sverige. Och 1902 byggdes den första lastbilen av Scania i Malmö. Och i takt med att efterfrågan på bilar ökade efter första världskriget så försökte sig flera svenska aktörer på att tillverka bilar. Thulinverken i Landskrona, Tidaholms bruk och Scania Vabis i Södertälje. Men ganska snabbt gav företagen upp. Det saknades bland annat resurser för masstillverkning, så lönsamheten uteblev. Och när Volvo började som biltillverkare med modellen ÖV4 var det ett resultat av ett nära samarbete mellan olika fabriker med skiftande specialiteter. Volvo var redan i starten beroende av duktiga underleverantörer. Den första Volvon rullade ut från fabriken i Göteborg 1927. Flygplanstillverkaren Saab blev inspirerad av Volvos framgångar och satsade på biltillverkning i Trollhättan och blev då en ny viktig aktör inom bilindustrin. Volvos lastbilstillverkning inleddes 1928 och Scania Vabis hade redan på 20-talet börjat specialisera sig på lastbilar och bussar. Och 1949 kom Saabs serieproduktion av modell 92 igång. Under efterkrigstiden blev fordonsindustrin en av landets viktigaste branscher. Och Volvos anläggning i Torslanda invigdes 1964 och var då Skandinaviens största fabrik. Ett drygt halvt sekel senare så är Sverige fortfarande en fordonsnation. Men mycket har hänt. Biltillverkaren Saab finns inte längre kvar och Volvo är uppdelat i ett personbilsföretag och lastbilsföretag. Idag 2021 sysselsätter fordonsindustrin och olika underleverantörer ungefär 150 000 personer på olika platser i Sverige och utgör landets viktigaste exportnäring. Branschen står nu inför ett teknikskifte som kanske är det viktigaste sedan sekelskiftet. Det handlar framförallt om att successivt gå från fossilbränsledrift till elektrisk drift. Fordonstillverkarna tävlar nu om att utveckla nya eldrivna bilmodeller för världens alla bilförare.